Hej på er! Välkomna till CK. Jag heter Jorma Koskinen och jobbar som produktspecialist på fräsning på de nordiska länderna. Och idag har vi bjudit hit Frida till CK för att få lite information om fräsning. Jag heter Frida Hansdotter och är för detta alpin skidåkare och har OS-guld, B-medaljer och världscupsegrar. Och väldigt kul att vara här på Seco. Jag vet ju att Seco är berömda för sina fräsprodukter. Men vad är fräsning? Ja, jag tänkte att jag skulle försöka göra en liten jämförelse där. Mm-hmm. Om vi tittar, om vi skulle kunna jämföra med exempel en motorgräsklippare. Vår kollega här Maria föreslog att det skulle kunna vara en bra jämförelse. Hon håller på med utbildning till olika företag, så att säga. Om vi tar till exempel en vanlig motorgräsklippare, en gräsklippare, så att säga, så har vi ju, vad heter det? Vi har hjularna, sen har vi kniven som snurrar här under. Och den där kniven som snurrar under, den är egentligen samma, exakt samma sak som våran fräskropp. Våran fräskropp snurrar också. Det är bara att vi skär i metaller, medan gräsklippan då skär gräs. Men den fungerar exakt på samma sätt. Så när du skjuter gräsklippan framåt så får ju du, vad heter det, en viss bit då, så att säga, på i kniven som den tar på gräset. Och då skär den av gräset. Precis på samma sätt så gör våra fräskroppar. Vi matar fräsen framåt. Vi matar gräsklippan framåt. Och vi skär bort gräs. Mm. Och du har säkert varit med om att den där gräsklippan inte orkar, utan den börjar gå lite långsamt. Att han med hört motorn håller på att storkna. Ja, det har man varit med om. Ja. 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 Och det, då gör du som så att då skjuter inte du den lika fort. På samma sätt, då blir det här lite mindre att ta. Mm. På samma sätt är det på vår fräsning också. Att blir fräsen överbelastad, då matar man lite långsammare, så fungerar det. Ja. Du har säkert också varit med om att när det är högt gräs så brukar den storkna där också, för att den blir full, så att säga, i gräs, hela gräsklippan. Mm. Samma problem har vi på fräsning. Har vi, så att säga, för mycket, så att säga, material som vi avverkar, så kan det bli stopp i våran fräsmaskin också. Och då gör man som man gör på vad heter det, gräsklippan då. Om du kör ett svarv, så nästa sväng du tar, så tar du bara en bit utav det där hjulen på gräsklippan. Och sen snurrar kniven där, så tar du bara en liten bit, vad heter det, på gräsklippan. Mm. Och på så sätt så får du den till att gå lite lättare, man får plats med gräset och såna här saker. Och precis som med gräs, du har blött gräs, du har högt gräs. Du har andra problem med gräsmattan. Och exakt samma sak har vi på fräsning också. Beroende på att vi kan ta det till andra material istället. Mm. Lättbearbetat material, svårbearbetat material. Ja. Så det är egentligen, kan du klippa gräsmattan med gräsklippan, mm, då kan du också köra en fräsmaskin, kan man säga. Ja, det är ju en bra jämförelse, så man, ja, man förstår lite lättare då. Med, ja, tanke på att man har klippt liksom, gräset, ja, lite fler gånger kanske. Det har man gjort, ja. Mm. Ja. Men principen är samma. Så att det är liksom ingen större skillnad mellan en gräsklippare och en fräsmaskin. Nej. Ja. Ja. Men vad heter det, skulle man kunna få se hur en fräs fungerar? Ja, jag har förberett en, vad vi kallar för manuell fräsmaskin, mm, i labbet. Ja. Så att vi ska ta oss en sväng ner och så ska du få titta på, vad heter det, hur det går till när man fräser. Ja, intressant. Ja. Vi tar en sväng ner. Mm. Ja, då är vi här nere vid den manuella fräsmaskinen. Nu ska vi se en liten bearbetning. Så jag börjar med att starta kniven på gräsklippan. Eller spindeln i det här fallet på fräsmaskinen. Jag slår på matningen. Så får jag skjuta gräsklippan framåt. Det här är då, så att säga, i princip exakt samma sak som när vi klipper gräsmattan. Fast vi skär då, vad heter det, i metaller, i det här fallet aluminium. Så det här är alltså det lättbearbetat gräs som vi har. Så. Där var gräsmattan slut. Ja, men nu har vi kommit tillbaka och då skulle det vara intressant att höra vad kan man göra med fräsen för olika produkter som man känner igen. Ja, jag har tagit fram, eller jag har tagit med mig en form på en hjälm. Ja. Och man gör då, så att säga, formen som ska se ut som hjälmen då. Mm. Kan man säga. Så du har insidan på vad heter hjälmen. Är, så att säga, då den här formen.
Och sen har man då en utsida som man lägger uppe på dem. Mm. Och då använder man en massa verktyg då först för att skära bort vad heter det, grovt material runt omkring här. Så att vi har börjat med ett rektangulärt arbetsstycke så här. Mm. Och man använder då grövre verktyg först för att ta bort så mycket material man kan. Mm. Till kopierfräsa till exempel. Och sen när man har kommit ner så att säga, man börjar närma sig färdig form, så använder man mindre och mindre verktyg för att komma ner i de där små. Detaljjobbet. Och då har man fått fram då, vad heter det, en form som liknar hjälmen. Och man kan då göra då hjälmen med hjälp av plastmassa. Ja. Perfekt. Det, ja. Och det finns ju många andra saker här, om man tittar till exempel i hemmen som är gjorda på exakt samma sätt. Alla plastflaskor som du har hemma är gjord, vad heter det, på samma sätt. Man har en form. Man har glasflaskor. Mm. Man har massor med bildelar, instrumentbrädan på bilen är gjort på samma sätt. Aha. Karossdelar till, vad heter det, bilen, skärmar, motorhuv, baklucka, just på exakt samma sätt. Det är bara att den ser, man har en form som då ska återspegla den biten som man ska göra. Aha. Så pressar man ihop dem då, grejerna. Ja, men det var en bra. Då får man en liten inblick i vad man kan ha liksom till vardagen som har fräst. Ja. Mm. Ja, men tack så jättemycket. Tack ska du ha. Mm. Välkommen åter. Ja, tack.